Jag står nu här med förbundsordförande Dennis Barfsten från Sverige-Finska ungdomsförbundet. Tack för att du kan medverka. Tack, jätteroligt att vara här. Dennis, kan du berätta lite vad ni har gjort här under Almedalsveckan? Vi har varit här ända från starten och kommer vara här under hela veckan. Och vårt mål är att lyfta minoritetsfrågorna, minoritets- och urfolksfrågorna upp på agendan på Almedalen. För att de frågorna de glöms bort helt enkelt. Vi pratar mycket om mänskliga rättigheter och demokrati, men det är den här strukturen att vi pratar alltid om det som händer utomlands, det som alltid händer någon annanstans. Men det räcker att vi kollar på hemmaplan så hittar vi hur mycket mänskliga rättigheter som helst som vi bryter emot. Och det är det perspektivet vi är här för att belysa. Det finns ju som sagt många problem, men har du någon lösning eller vad planerar ni att typ göra? Det finns flera olika frågor som vi har lyft upp nu i Almedalen. En är att språk skulle bli en diskrimineringsgrund i diskrimineringslagen, för det är inte idag. En annan fråga är lärarbristen. Att hur ska man kunna ha rätt till modersmålsundervisning i skolan om det inte finns lärare? Då blir det ju bara någonting som står på pappret. Det ska inte vara så att du ska ha tur att bo i en kommun som har lärare i finska eller assyriska eller i något annat språk, utan det är en rättighet att få det. Så att de här två frågorna har vi tryckt allra starkast på. Jättebra. Nu när du sa assyriska, jag har några källor som säger att du kan några assyriska ord. Mm. Kan du kanske berätta? Eidar bohat. Som betyder? Det betyder väl, hur mår du? Stämmer bra det. Om vi går vidare lite mer där man säger att, men har ni några fler så här mål, alltså, förutom det här som du sa med ert ungdomsförbund? Men det är väl bara att nätverka med politiker. Att vi har väl märkt lite att de som inte är på Almedalen är lite skeptiska till Almedalen. Att man tycker att det blir lite så här, ja men Almedalen. Jo men Almedalen är väldigt viktigt för att det är här man kan utbyta kontakter som sen kan gynna oss sen när vi kommer hem under det vanliga året när vi bara jobbar. Så att både för Assyriska ungdomsförbundet och för Sverige-Finska ungdomsförbundet är Almedalsveckan jätteviktig för att vi ska kunna påverka i våra frågor. Snabb följdfråga där. Skulle du vilja se ett samarbete mellan Sverige-Finska förbundet och Assyriska ungdomsförbundet? Ja, ungdomsförbundet. Absolut, men det gör vi ju redan. Att vi båda är medlemsföreningar i LSU. LSU är en samarbetsorganisation för alla ungdomsorganisationer i Sverige. Så att där samarbetar vi ju redan. Men sen så har jag också därigenom fått väldigt många bekanta som är assyrier. Så att jag själv har fått ökad kunskap om exempelvis Seifo. Och det är så spännande när man ser att vi har så många frågor som förenar oss. Att assyrier är ett urfolk i Mellanöstern och vi sverigefinnar är Sveriges största nationella minoritet. Och om vi exempelvis tar just historielöshet, att ingen känner riktigt till Seifo och det folkmord som har begåtts mot assyrier exempelvis. Och väldigt få känner till att Sverige alltid har varit finskspråkigt och att man har behandlat våra minoritetsgrupper i Sverige väldigt dåligt. Här har vi en gemensam utmaning att vi måste jobba på för att historieutbildningen i skolan ska bli mycket bättre. Och här ser jag ett väldigt naturligt samarbete mellan våra förbund. Tack så mycket Dennis. Jag vill bara avsluta med att säga taudi relave som betyder tack så mycket. Okej, taudi. Tack.